Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Safore. Jag är självklart jättenöjd. Jag tycker att vi gör en riktigt, riktigt bra bortamatch. Vi har ju, precis som Niklas upplyste mig, om man varit bättre på bortaplan, spela med en större, ska man säga, kampmentalitet och varit noggrannare på allting. Så att det är jätteskön seger. Får ju sätta ett stort plus för vårt boxplay, vår målvakt, vårt försvarsspel. Så att sköna 3 poäng för oss. Vi har ju varit inne i en period av matcher när vi inte riktigt har haft en arbetsmoral och vi har inte sett ut som vi vill göra när vi spelar match, och sen kan man vinna och förlora. Det har ingenting med ett resultat att göra. Idag tycker jag att vi var tillbaks som vi vill se ut, och det är positivt. Vi tar med oss egentligen många bra saker från den här matchen. Det som vi hade kanske behövt göra lite bättre, det är ju för att kunna ta poäng, det är ju special team. Så även att vi inte hade behövt dragit på så många utvisningar. Vi är heta idag, men vi är lite för heta och har inte riktigt den här balansen mellan att vilja väldigt mycket, och ibland, kanske för många gånger idag, gick vi över gränsen, tycker jag. Och vi straffar oss någon gång på det. Samtidigt så var vårat powerplay inte tillräckligt bra heller för att kunna ta poäng. Jag tänker kanske framförallt i andra perioden. Vi har väldigt många bra chanser i andra perioden. Där skulle vi behövt göra något mer mål. Så att jag är nöjd med prestationen 5-5. Jättebra inställning av killarna och starkt gjort att liksom vända tillbaks det här. Man kallar det för formsvackan som vi har varit inne i. Den här arbetsnivån kommer vi behöva i framöver. Har vi det så kommer vi också börja plocka poäng. Stefan, den här tacklingen då, första perioden, vad säger du om det? Nej, det är sådana tacklar vi vill inte ha. Han kommer ju från typ blindside och det är helt omöjligt för Martin att göra någonting. Så att det är klart att det är en femma plus match, helt klart. Hur mår han nu, vet du? Ja, det vet jag. Han mår inte bra. Han minns ju ingenting av det där, men han, i alla fall så att han kan hänga med oss hem. Han är 36 år. Hur ser du på hans möjlighet att komma tillbaka? Ja, han kommer komma tillbaka. Han är 36, men det är en av de, vad ska jag säga, gamla grottmännen. Så att, jag räknar med att han får gå den här trappan, men han kommer tillbaka. Niklas, vad säger du om hans mellan? Jag tycker Lillis sammanfattade bra. Vad händer med Salmen? Axelskada, tror jag. Jag vet inte, det var det enda jag hörde. Mm. Det var någon som inte har med sig. Nej, det hände ju ganska tidigt i matchen.